Nyhetssidan vecka 14. Här kommer uppgifter till nyhetssidan vecka 14. Skriv dina svar i ett mejl till mig. Du har fått länk till att lyssna, läsa nyhetssidan på en länk i sms-gruppen. Tal till Sverige. Förklara orden. Ett tal. En statsminister. En kris. Ett samhälle. Frågor. Vem är Stefan Löfven? När höll Stefan Löfven ett tal till Sverige? Vad pratade Stefan Löfven om? Nationella prov. Översätt orden. Nationell. Stoppar. Stoppa. Ett ämne. Frågor. Vad är nationella prov? Ska skolorna ha nationella prov? Hjälp till företag. Regeringen är Socialdemokraterna, Miljöpartiet. De här samarbetar med Centerpartiet och Liberalerna. Man kan säga att ett stödpaket är extra pengar från staten. Pengarna ska hjälpa delar av samhället i svåra tider. Översätt orden. Ett företag. En finansminister. Presenterar. Presentera. En avgift. En hyra. En lokal. Frågor. Vad heter Sveriges statsminister? Vad presenterade regeringen, Centern och Liberalerna förra veckan? Och vilka ska få hjälp den här gången? Allt fler går med i A-kassan. A-kassa står för arbetslöshetskassa. A-kassan är en försäkring för arbetslösa personer. Det finns fler än 25 stycken A-kassor. 7 av 10 svenskar är med i en A-kassa. Översätt orden. Arbetslös. Förlorar. Förlora. Ansöker. Ansöka. Frågor. Vad är många oroliga för? Vad gjorde många personer i mars? Sverige har vete och morötter. Översätt orden. Ett vete, ett korn, en havre, en råg, en bonde, ett livsmedel. Frågor. Vilken yrkesgrupp står det om i nyheten? Vilka fyra sädesslag står det om i nyheten? Inget OS i år. Översätt orden. En tävling. Flyttar. Flytta. Frågor. Vad står OS för? I vilket land ligger Tokyo? En dag för skoj. Översätt orden. Ett skoj. Lurar. Lura. Frågor. Vilken dag är det vanligt att luras? Vilken veckodag är den 1 april i år? Finns det något liknande i ditt förra hemland? När skrattade du senast? Skriv och berätta. Du behöver bara skicka svar på frågorna och det du ska berätta i slutet. Du behöver inte skicka dina översättningar eller förklaringar på orden. Det är bara för din skull. Lycka till!